Hej, välkommen tillbaka. Det här är Nick Agria. Jag ska lösa uppgifterna som finns i boken Skrivsätten f av x av Holmström, matte 2. Men innan jag ska lösa dem så jag skulle kunna ge lite bakgrund också. Det här skrivsätten då. Oftast så skriver vi så här, till exempel y är lika med kx plus m. Men man kan skriva också så här, f av x är lika med kx plus m. Vad är det där f där då? Då kan man läsa den här funktion av x är lika med, som här nu då. Det betyder att den x som är vår beroende variabel, eller oberoende variabel. Förlåt. Oberoende variabel är det. Så egentligen den här y är exakt samma som att skriva f av x också. Så till exempel när då y är lika med, eller y är lika med 3x minus 5, så kan man skriva f av x är lika med 3x minus 5. Det är exakt samma. Okej? Ska vi börja? Är Samira beställer kopior av sina digitala bilder, priset p av x. Så p av x där. I kronor beräknas enligt p av x är lika med 9 plus 0,75x, där x är antal kopior. Så har vi a där nu då, vilket är priset för 10 kopior. Så har vi p av 10, alltså vårt x är antal kopior, är lika med 9 plus 0,75. Multiplicerar med x är ju 10. Ser du att den som är x där är exakt samma som finns i x där. Right? Då har vi 9, adderar 7,5. Så får vi 16,5 kronor. Bestämpriset då x är lika med 20. Så har vi b också där. Så har vi p av 20 är lika med 9, adderar med 0,75, multiplicerar med 20. Så har vi 9, adderar med 0,75, multiplicerar, aha. Där är vi klara med den. Där har vi plus 15. Så har vi 24 kronor. C. Beräkna p40, alltså när x är 40. Det betyder att 9 plus 0,75 multiplicerar med 40 där. Så x där, x där, x där, x där också. Då har vi 9 adderat med 20 är ju 15, så det måste vara 40 är ju 30 kronor. Så har vi 39 kronor. Och tryck i ord, vad betyder p av 60 är lika med 54. Det betyder att priset för 60 kopior är 54 kronor, betyder det.